Fastighetsrapporter, amerikanska konsumentaktier och blankningsrevanscher. Det är fredag den 10 oktober, klockan är 8.55 och det här, det är Börsfrukost. Jesper Norberg heter jag och med mig som vanligt har jag Daniel McPhee och tillsammans så ska vi guida er genom morgonens nyheter. Daniel, vi börjar väl med en stor dag för dig. Det är fastighetsrapporter på agendan. Vi har Atrium Ljungberg och Platzer som har rapporterat nu på morgonen. Hårt sargad sektor, Atrium Ljungberg och Platzer är ner, ser vi på grafen, ungefär 20% bara sedan årsskiftet. Otrolig utveckling. Vad säger vi om rapporten? När jag tittar på Atrium så ser det ut som att det är överlag bättre än väntat. Ja, men du ser ju kursgrafen. Förväntningarna har kommit ner otroligt mycket. Det här är ju bolag som man har haft otroligt tufft ganska länge. Men äntligen nu kanske börjar se lite bättre vind i seglen. Och det som man kan se då, förvaltningsresultaten ökar, driftöverskotten ökar, hyresintäkterna ökar och det är i stora drag bättre än väntat. Så att de ska få betalt i kurserna idag, det kan man ju faktiskt tycka. Och jag ser att vd Annika Ånäs säger att hyresmarknaden fortfarande präglas av avvaktande efterfrågan, men man ser tecken på en förändring är på väg. Det låter ändå lite lovande. Ja, alltså det kan man ju tycka. Jag tror att det kommer fortsätta vara rätt trögt rent operativt, men det är därför man ska äga fastighetsbolag tycker jag. Det behövs inte någon urstark marknad för att tjäna pengar på de här nivåerna i aktierna ska jag säga då. Men du ser också förvaltningsresultaten redan i Q2 ökade 15% på många håll, i vissa fall 30%. Och även nu ser vi idag när både Platzer och Atrium som faktiskt fortfarande har en del problem med vakanser och andra svårigheter så ökar ju förvaltningsresultaten ändå. Och det är för att räntorna kommer ner, hyresintäkterna är stadiga och då får du upp resultaten och det är det som är det fina med fastighetsbolag. Och kort mer om Platzer då. Jag vet inte hur det är med förväntansbilden där, men jag noterar ändå att på de flesta poster så är det åtminstone bättre än föregående år, vilket också indikerar på att det liksom flyter på bra. Ja, men precis. Så efter kvartalet så tecknade de ett stort kontrakt och det är logistik som går starkt. Den tidigare oron som har funnits, det är ju Göteborgs hamn som såklart är oerhört viktigt, om inte annat för kundernas vinster och hur de mår. Tullarna, Göteborgs hamn, det förstår man ju själv, inte bra, men den liksom direkta effekten kan man kanske vara lite lugnare för. Genomsnittsräntan ner 15 punkter, det är rätt mycket på ett kvartal, kommit ner mycket sedan årsskiftet och fortfarande svagt i stadskärnan på vakanser. Delvis kan man säga att det är på grund av stora infrastrukturprojekt som gör att man måste tömma lokalerna och de är lite bättre än liksom regionen i sig och ett stort utbud. Oron ska komma när efterfrågan tappar, inte när utbudet är stort. Ja, vi får se hur det går för de här aktierna när börsen öppnar. Jag vill också lägga till att Platzers vd Johanna Hult Rentsch tycker jag mellan raderna lite grann. Hon säger väntan på att hushållen återfår förtroende och börjar konsumera samt att företagens investeringsvilja ökar kommer fortsätta vara hårt jobb som gäller. Det vill säga de väntar fortfarande på en återhämtning. Får vänta på. Vi har lite andra nyheter också innan börsen öppnar. Vi vänder oss mot USA. Vi har en del konsumentrelaterat som har rapporterat. Delta Airlines och PepsiCo kom båda med rapporter som var bättre än väntat. Delta Airlines kom dessutom med positiva utsikter för flygmarknaden. Båda de aktierna var upp över 4%, vilket är väldigt glädjande. Lite sämre på samma tema var Levi Strauss som rapporterade efter stängning. Det var visserligen en bättre vinst än väntat Q3, men guidning för Q4 var lite sämre än väntat. Den aktien var ner 7% i efterhanden. Några tankar kring konsumenten? Det känns som vi aldrig slutar älta det. Nej, men det kommer ju vara en evigt ältande, vilket det säkert har varit i 100 år för oss som har följt aktiemarknaden, inte du och jag då. Men det finns väl inga konstigheter om att man tycker att konsumenten borde få det lite lättare. Men det syns ju alltid i rapporterna i efterhand. Du kan ta samma sak som att vi pratar om bokförda värden i fastighetsbolag. Det här är fastighetsvärdena som var per den 30 september på aktiemarknaden. Pratar vi om vad kommer hända kommande kvartal, vad är jag beredd att betala för de här vinsterna som jag tror kommer vara om ett år. Konsumenten börjar må bättre, men det syns inte ännu.
Vi ska också säga att Sveriges BNP steg med 1,1% i augusti jämfört med föregående månad. Jämfört med samma månad föregående år så steg BNP 2,4%. Det får ändå anses vara klart godkänt. Då ska vi titta på börsen som har öppnat och vi kan väl konstatera att det... Hur ser det ut? Ja, men det är ju positivt. Nu sitter jag ju mest här såklart på fastighetsbolagen, då, lite tjatigt kanske, men vi ser att de är upp 3-4% på Atrium och platser. Ja. Men jag tror inte man ska räkna in för mycket i det här idag kanske. Det som vi behöver för att få upp fastighetsaktierna ordentligt, det är att det utländska flödet faktiskt börjar köpa. De har ju tappat lite på valutan som är deras nackdel, ska man säga. Om vi pratar om likvider som där ska liksom roteras in. Men till nästa vecka kanske vi börjar se lite positiva rekar från amerikanska storbanker. Och då kommer de stora institutionerna och även kanske en del svenska förvaltare som använder det som underlag för vad som ska köpas och vad som ska säljas. Apropå storbanker så noterar vi att Evolution är ner knappt 2%. UBS inleder bevakning av aktien med rekommendationen sälj, riktkursen 600 kronor. Den kursen står nu i ungefär 725. Danska försäkringsbolaget Trygg, som bland annat äger Trygg-Hansa i Sverige, redovisar ett resultat för skatt på knappt 2 miljarder danska kronor, vilket är lite lägre än föregående kvartal. Den aktien är också ner 2%. Matkassebolaget Cefello däremot, dagens vinnare, upp 15%. De har kommit med en så kallad trading update inför Q3 som kommer den 5 november. Omsättningen ökar med ungefär 27%, vilket väntas bidra till en ebit-förbättring på 12 miljoner kronor under Q3, vilket borde göra att det landar på -5 för kvartalet. Det här är ett säsongsmässigt svagt kvartal, ska tilläggas. Alligos vd Klein Ullenvik har informerat styrelsen om att han avser att lämna sin befattning under 2026. Den aktien är också ner 2%. Och för alla spelentusiaster så ska vi berätta att finska Remedy har kommit med en vinstvarning inför tredje kvartalet och sänker sin prognos för helåret 2025. Den aktien är just nu ner knappt 9%. Och som Daniel, du nämnde, Atrium upp 5%, platser upp 3%, vilket indikerar att det här var bra grejer utifrån förväntningarna. Ja, jag menar, det man ska komma ihåg, jag ser att det rör sig en del här, att det finns säkert fortfarande en hel del som ligger liksom allokerade i fastigheter som faktiskt också vill ta sig ur fastigheter. Det kan ju vara utländskt kapital som har fått så att säga den starka kronan med sig i år, som redan äger, och nu finns likviditet och då passar man på att lätta. Så att du behöver inte nödvändigtvis vara en så superstor kursreaktion på den här typen av rapporter. Och jag menar, det är liksom hyresintäkter, räntor etc. Det är ganska förutsägbara saker som rör sig. Och det här är mycket ett räntespel. Så när räntan på riktigt då har kommit ner och börjat liksom såsa igenom systemet, så kanske man får effekten, och då pratar vi kanske ett par år ut till och med. Vi har ett par minuter kvar innan vi ska kasta in handduken för den här veckan vad gäller börsfrukost. Jag tänkte vi ska titta lite grann på en artikel du har skrivit om de mest blankade aktierna på Stockholmsbörsen. Om vi tar upp den tabellen så ser vi vilka det är. Det är väldigt många bolag. Du då, snarare har ringat in 3 av dessa. Det är Hexatronic, det är Nibe och det är Vitec. Och här ser du en revanschmöjlighet. Berätta. Ja, jag skulle säga att om man kanske, Hexatronic är enorm risk, men om vi tar faktiskt längre ner, det man kan se att det finns ganska många aktier i den här listan som jag ska säga plockade ut från Holdings, analystjänsten, där man kan se att riktiga långsiktigt vinnande aktier som ändå har ganska mycket blankat i kapital. Det gör att när det blankas så lånar man aktier för att sedan sälja, och någon gång måste aktierna köpas tillbaka för att återlämnas. Det byggs alltså ett latent köptryck i de här aktierna. Om du tar långsiktiga vinnare, Mycronic, Saab, Avanza, Nibe har varit en historisk vinnare, så tror jag att det kan finnas revansch i vissa av de här där då aktierna måste köpa tillbaka av blankare. Hexatronic, enormt hög blankning, rapport snart, har gått riktigt uselt. Samma sak med Nibe, och blankarna har fått rätt, och någon gång ska de komma tillbaks.
Det här är ändå verksamheter som har en historik av att tidigare tjänat ganska bra med pengar. De behöver inte komma upp till samma nivå som tidigare. Aktien har värderats ner. Viteks finansiella historik är helt sanslös. Har lite liksom hackar i tillväxtmotorn. Men får de liksom lösning på det här nu till tredje kvartalet så kommer det få fart på aktien, tror jag. Hela den här eminenta artikeln går att läsa på efn.se. Med det så säger vi tack för idag. Börsfrukost är tillbaka på måndag 8.55 som vanligt. Dessförinnan så har vi börslunch idag 11.45 och det blir en så kallad flödesfredag. Och gästerna är Carl Holve från Holdings och Michel Guber från Handelsbanken. Det får ni absolut inte missa. Trevlig helg. Tack för den här veckan, Daniel. Tack snälla.